vår Europas mest avgörande fråga. Vi har aldrig haft ett så stort och avgörande val att göra. Ja, i Vänersborg. Mittfack i Vänersborg, och med mig så har jag Liberalernas partiledare. Särskilt ärad för att få introducera. Jag lämnar ordet över till dig. Tack så mycket, Said. Said Abdo, som ju är vänersborgare, tillfälligt utlånad till Trollhättan. Jag vet inte hur populärt det är just i Vänersborg, men så är det. Men han kommer från Vänersborg. Står på andra plats på Liberalernas kandidatlista, nationella kandidatlista till Europaparlamentet. Och är därmed den vänersborgare och den kandidat från bygden. Om man jämför alla partier som har absolut störst chans att komma in i Europaparlamentet. Om ni vill ha en vänersborgare i parlamentet, då ska ni kryssa Said Abdo nästa söndag. Hörrni, jag fick frågan i höstas av en journalist på den i riksdagsvalrörelsen, för vi från Liberalerna lyfte fram EU-frågan då också. Så fick jag frågan, det här med EU, har det egentligen betytt något för oss? Vad har det betytt? Och underförstått så var väl det att det har väl inte betytt så mycket. EU startade egentligen i ruinerna efter andra världskriget. Det var ett sönderslaget Europa, ett fattigt Europa, där diktaturerna just hade gått under, där människor svalt, där tiotals miljoner människor hade dött under krig, under två världskrig på 30 år. Det var där drömmen om ett europeiskt samarbete växte fram. Vi ska aldrig mer kriga i Europa. Och det var inte politiker som skapade EU, det var människorna i Europa som hade överlevt andra världskrig och sa, så här kan vi inte hålla på i generation efter generation. Att skicka ut våra unga män på slagfälten för att döda varandra. Vi måste samarbeta istället. Och det var det som satte igång det europeiska samarbetet som idag är EU. Då kan man fråga sig, har detta varit framgångsrikt, det här samarbetet? Har det lyckats? Och svaret är ja, över förväntan. Vi lever idag i en fred, en stabil fred som har funnits i Västeuropa i 70 år och sedan Berlinmuren föll så i hela Europa i de sista 30 åren. Det är det mest stabilt fredliga området i världen tillsammans med Nordamerika. Vi har också det mest stabila demokratiska området i världen. Det här europeiskt samarbete, det är inte fy skam. Det är ett mycket bra resultat och vi måste bevara det här samarbetet för framtiden. Men det här europeiska samarbetet, det står nu på spel. Vi har haft i det här valet nästa söndag. Så är det ju ett antal partier som ställer upp i alla länder. Och då är det så här att de här partierna på yttersta högerkanten och yttersta vänsterkanten, de är emot det europeiska samarbetet. I Sverige är det Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet. De tycker att Sverige ska gå ur EU. Precis som britterna har gjort och göra en Brexit, en så kallad Svexit då. Men, och så tycker de här partierna tycker det i många länder. Av de här båda så måste man nu säga... Och då kan man säga att Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet, de är båda Liberalernas huvudmotståndare när det kommer till EU-frågor. Man måste ändå säga det att när man tittar över Europa att det är högernationalismen som är så kraftig frammarsch just nu. Det är den vi behöver vara mest oroliga för just idag. Därför att i land efter land, vi har då SD i Sverige, vi har Le Pen i Frankrike, vi har Lega Nord i Italien. Vi har ett antal sådana partier överallt som är på frammarsch som riskerar att gå fram kraftigt. De vill avskaffa det europeiska samarbetet. De vill återgå till någon slags nationalistisk högerpopulism där varje land ska sköta sig själv och inte samarbeta med varandra. Och i grunden så är det ju samma idé som Donald Trump har i USA, det här när han säger America first, och så upphäver man en massa internationella avtal och klimatavtal och frihandel till Europa. Va? Det här valet är viktigt därför att på allvar så står det europeiska samarbetet på spel, och en röst på Liberalerna är en röst på ett fortsatt starkt europeiskt samarbete för fred, demokrati och välstånd. Så där vi kan förebygga krig och konflikt. Men jag tror också att det handlar om värderingar. Och jag tror att Europa står inför ett ödesval när det kommer till demokratin, den liberala demokratins fortlevnad och mänskliga rättigheter. Det här är första gången som vi har ett medlemsland i Europeiska unionen som inte längre anses vara ett fritt land. Om Ungern skulle ansöka om ett medlemskap i Europeiska unionen idag så skulle inte de klara barriären, inträdesbarriären. Och vi ser de utmaningarna som vi har med Polen, där man
vill vrida tillbaka klockan när det kommer till människors rätt till sin egen kropp, när det kommer till rättsstatens principer, medias oberoende med mera, så är det en av de i synnerhet viktigaste frågorna som vi behöver adressera efter den 6 maj. Så för mig så handlar det i stor utsträckning om demokratins fortlevnad och mänskliga rättigheter. Vi måste stå upp för EU, vi måste stå upp för de liberala värderingarna i EU, men också utanför den europeiska unionen. Så ägnar du dig mycket åt företagarfrågor. Vad skulle du säga, vad betyder det europeiska samarbetet för jobben, för företagen, för välfärden? Ja, här i Vänersborg och här i västra Sverige. Identifierade näftsbilar eller andra produkter och tjänster och varor, så måste vi ha ett fördjupat samarbete. Vi måste bevara den inre marknaden. Så för oss så betyder det framförallt välstånd och välmående, och vi ska bygga vidare på det som har byggt oss rika hittills. Och skulle man vrida tillbaka klockan så blir det ju så att varje medlemsland har 28 regler istället för ett gemensamt regelverk. Och om man tänker på vad vi kan åstadkomma med den europeiska unionen, så handlar det inte bara om marknaden av 500 miljoner konsumenter inom EU. Utan det handlar i stor utsträckning också om de marknaderna som vi kan få tillgång via handelsavtalen som Cecilia Malmström har förhandlat fram. Via handelsavtalen kan vi se till så att vi har en välstånd utanför Europeiska unionen där vi handlar med varor och produkter. Men vi kan också sätta standarder för morgondagens omvärld. Vilka regler, vilka värderingar vill vi att andra länder ska kunna sätta? Ska vi sätta press på dem när det kommer till klimatåtaganden, när det kommer till barn? Vi ska till EU, Sverigedemokraterna, Vänsterpartiet, men även tyvärr några av våra andra borgerliga kollegor nu som kallar det för lagom, vi ska mera lagom samarbete. Men det tycker de att samarbetet har gått för långt. De är kritiska till överstatligheten, som de säger. Då ska jag berätta vad den har betytt för Västsverige. Innan vi hade en överstatlighet betyder att vi har gemensamma lagar och regler på en del områden i Europa. Och det är framförallt för handeln och den inre marknaden vi har det. Innan vi hade det, då var det så att varje land satte upp sina regler för hur produkter skulle vara utformade. Ta till exempel bilar. Då sa Frankrike så här, en bil för att säljas i Frankrike så ska en bil uppfylla de här och de här kriterierna. Och gissa vad? Reglerna anpassades för att gynna Peugeot, Renault och Citroën. Och Italien satte upp sina regler, och gissa vad, det skulle gynna Fiat. Vi satte säkert upp regler i Sverige också, det skulle gynna våra bilföretag. Men alla länder höll på så där, och det gäller ju inte bara bilar, det gäller ju alla produkter. Och välstånd och svensk välfärd, svenska jobb och svenska företag. De som nu säger att det ska bli mera lagom och som vill avskaffa överstatligheten, och som vill avskaffa de här regelverken, det kommer att leda till att varje land börjar att se till sig själv i en protektionistisk inställning, och Sverige kommer att bli en stor förlorare på detta. Rösta inte bort jobben och välståndet nästa söndag genom att rösta mot EU-samarbetet. Se till att vi stärker jobb och välstånd och företagsamhet med ännu mer samarbete. Vi tjänar på det själva, Europa tjänar på det. Det blir fler jobb, mera välstånd, även här i Vänersborg. Hörrni, Said. Ni som nu har tillkommit, jämte mig står, jag heter Jan Björklund, partiledare för Liberalerna. Jag är också från Västsverige. Jag kommer från Skene. En gång i tiden styrdes vi här från Vänersborg. Nu har ni hittat på en ny indelning här i Västsverige, men det var bättre för att de har styrdes härifrån. Men så här, Said Abdo är ju vår liberal. Sedan så handlar det om att få människor att känna att vi lyssnar på den oro som de har i deras vardag och presentera lösningar på den oro, men utifrån våran ideologi. Och slutgiltigen så tror jag att när man kan rösta in en vänersborgare in i Europaparlamentet, så tror jag att man får en parlamentariker som inte är någon långt där borta ifrån, utan det är någon som är här och nu och nära er. Någon som känner till era förutsättningar, men som också har en vision för Europasamarbetet. Någon som tror på Europa.